Detoxa från mobilen och sätt skärmgränser för barn. Alltså det här brukar ju låta när experter pratar om skärmar för just barn. Men en som har ledsnat på den här något svepande diskussionen om skärmar som något bara dåligt är Elsa Dunkels, internetforskare, docent i pedagogiskt arbete vid Umeå universitet och med oss nu. God morgon! God morgon! Du, de här rubrikerna om digital detox, skärmförbud för barn. Vi vet exakt hur den här debatten brukar låta. Mm. Vad tänker du om det? Jag tänker att det är väldigt överdrivet. Det är onödigt alarmistiskt. Och det är bara inriktat på att titta på själva skärmarna, själva enheterna. Väldigt, alltså debatten är så ointresserad av hur går det för barn? Hur tänker barn om det här? Vilka möjligheter ger digitaliseringen? Och framförallt att digitaliseringen är ändå här. Hur ska vi hantera det? Men du, jag tänker så här, det finns ju forskare då, som inom andra fält som säger att hjärnforskare som säger att barn får svårigheter att fokusera. Vad ska jag tro om det då när jag hör sånt? Ja, alltså det där blir ju krångligare och krångligare därför att vi matas med så mycket, kanske inte direkta forskningsresultat, men rubriker om det. Så vi måste hitta sätt att navigera i det och det är inte tvärenkelt. Men en sak som man kan göra det är att tänka så här, okej, hjärnforskare. Är det de som liksom är experter på förskolan eller finns det andra yrkesgrupper kanske som är utbildade för att jobba med barn i den åldern och att vi kanske ska bli bättre på att lyfta upp de yrkesgrupperna och de forskarna framförallt. Så det låter som att vi lyssnar på ganska ensidig forskning? Väldigt mycket och sen när man tittar på en del av den här forskningen så är det ju inte det de har kommit fram till att mindre skärmtid, smartare barn. Utan de har tittat på att ett visst sorts användande har lett fram till att vissa barn inte klarar av vissa saker. Så att det är det enda som går att studera. Det känns ju ändå någonstans som om ditt perspektiv, det är lite ovanligt i alla fall. Varför är det? Varför är du så ensam i detta? Ja, fast jag är nog inte det, men det är svårt att stå emot det här. För det är en sån stark berättelse och det är ganska starka namn som har hakat på det. Så att det är nog, vi är väldigt många som vet om det här såklart. Men ja, det är lättare att vara tyst ibland. Du, den 1 juli blev digitala verktyg obligatoriskt inom förskolan. Och det här är bra tycker du. Varför behövs skärmar i förskolan? Ja, det hänger ihop med det här att digitaliseringen är här vare sig man vill eller inte. Så det är inte en valfri grej längre utan vi måste vara med barn tidigt när de utvecklar sina strategier för att hantera. Det vet vi allihop att man kan komma fel, man kan bli lurad och så vidare. Det måste barn få hjälp att undvika. Och då vet vi från forskning om säkerhet på nätet att det tryggaste är att barn vänder sig till vuxna. Vi kan liksom inte hitta så här tekniska lösningar eller förbud eller någonting som hjälper. Utan det som hjälper är att barn har förtroende för vuxna och vågar komma och fråga eller till och med larma om det har hänt någonting. Och många vågar inte det idag. Och då är det viktigt att vi har varit med från början och att vi är tydliga med det här. Att vi vill prata om det här. Det här är ingenting förbjudet, det är ingenting som är konstigt, ingen sjukdom som man nästan kan få för sig ibland. Jag menar, pratar man om detox så är det ju ett gift som ska ut. Så att, det är ju verkligen ganska hårt. Mm. Du, WHO, de kom nyligen med en internationell, de kom med riktlinjer för skärmtid och de lyder så här, måste jag titta här. Noll skärmtid för barn under 2 år och högst 1 timme per dag, per barn och dag upp till 5 år. Mm. Vad säger du om de här riktlinjerna? Ja, alltså det där har ju de plockat ur en hatt, eller jag vet inte hur det gick till vid mötet, men det finns i alla fall inte någon forskning som stöder sådana riktlinjer när det gäller tid. Däremot så kan man ju ha riktlinjer när det gäller tid på andra grunder, men då ska man ju veta att det är det handlar om. Utan det här, det WHO egentligen säger, det här citatet har ju kommit att bli väldigt spritt. Men de pratar egentligen om stillasittande. Mm. Det är det som man kan belägga. Och inte skärmen i sig. Nej, och då plockar de fram 2 tänkbara huvudorsaker som de tänker sig. Och det är inte fastslaget. Och det ena är skärmanvändning när den leder till stillasittande. Det gör ju inte all skärmanvändning som vi vet. Men också barnvagnar.
Det pratar de lika mycket om i den här, de här riktlinjerna. Att ungar åker barnvagn alldeles för länge. Precis, och många barn sitter fastspända ganska många timmar om dagen enligt den här rapporten. Då. Mm. Mm. Men du, jag tycker ändå, det är ju intressant det här med stillasittandet. Finns det inte en poäng med att understryka att barn ska röra på sig och skärmarna kanske har en del i detta? Ja, det finns en poäng att understryka det och att titta på hur ser barns vardag ut, det gör det. Men jag är ju bara orolig att vi hittar, att vi använder skärmarna som en ursäkt och säger att det är skärmarnas fel, när det i själva verket är en lång, lång utvecklingslinje där vuxna kör mer bil, man skjutsar barnen överallt, man kanske sitter hemma mycket i soffan och är inte ute och rör sig så mycket. Och då slipper man ju ta tag i det om man kan säga att våra barn ska inte ha skärmar. Mm. Men om jag ändå går tillbaka till någon slags... Många sitter ju här ute och lyssnar på det här säkert och blir väldigt villrådiga. Ska man inte ha någon skärmbegränsning alls hemma då? Man ska ha som man har med allt annat. Alltså det finns ju i princip inga barn som får bestämma allting. Det vore ju jättekonstigt att äta godis till middag. Det har man, där har man liksom ramar. Mm. Och det är samma sak här. Att man får... Precis som vi gör med annat. Vi förhandlar, vi försöker förklara, vi sätter oss in i... Om de börjar med någon ny idrott så har man ju ingen koll. Men det skaffar man sig. Och sen så löser man det. Men du, jag tycker att du gör en intressant parallell till bokläsandet. Mm. Att det också en gång i tiden, vilket är helt obegripligt idag, men att man såg det som möjligen skadligt. Mm. Framförallt för lite... svagare grupper av människor, som kvinnor till exempel och bönder och så, pratar man ju om då, att de kanske inte ska läsa i första hand. Och då hade man ju också begränsningar. Vår första statsminister, Louis de Geer, han skrev i sina memoarer att när han växte upp så var det 100 sidor per dag maximalt. Mm. Och då fanns det de som var så sugna på att läsa så att de läste det 2 gånger. Okay. Men om man tänker sig att den här debatten ska gå vidare på ett konstruktivt sätt kring barn och skärmande, vilket perspektiv är det du saknar där? Egentligen barnens. Mm. Att man liksom utgår ifrån enskilda barn. Att man tittar ett barn i ögonen och ser hur mår det här barnet med de här förutsättningarna. Mm. Och sen kan det vara så att vissa barn har hittat sitt liv i en skärm. Särskilt lite större barn som kanske för första gången får en kompis. Mm. Eller ett sammanhang där de känner att här gör jag bra grejer och folk uppskattar det jag gör. Mm. Istället för att hela tiden få en massa skäll och så vidare. Så det tror jag är grejen. Vi ska behandla barn som individer och vi ska vara fokuserade på hur de mår. Mm. Elsa Dunkels, det får bli sista ordet. Tack så hemskt mycket för att du kom till morgonstudion idag. Tack.